Ja, men hej på er och välkomna till veckans avsnitt av Motormania Garage. Hörrni, de av er som har hängt med kanalen i ett år i alla fall kanske kommer ihåg att vi var hälsade på en viss Lasse Norberg. Och det började med att han hörde av sig till mig och gav mig lite skäll. Därför att jag hade ju varit fräck nog att påstå att alla som körde Superstar gjorde det med Camaro. Så var ju inte fallet. Det förekom i alla fall ett par Mopar-produkter varav Lasse var en av dem som körde CH Ryssler. Han körde då Cuda med först med 426 Hemi och sen med 440. Den intervjun var väldigt populär. Det var många som ville höra mer. Så nu har vi varit där igen. Och tanken var att vi skulle prata om Lasses vidare öden och äventyr som racingförare. Bland annat så körde han Super Saloon. Nu visar sig Lasse vara en man som har fler överraskningar än en hel kartong med kinderägg. Så att det här tar lite intressanta sidospår, men jag tror ni kommer tycka om det. Backar jag här igen. Jag tar bit bullen först. Ja, ät och förtär så länge benen bär. Ät och förtär så länge benen bär. Ja. Ja, bra. Säg mig vem du umgås med så ska jag säga vilka det är. Ja, den här gången ska vi titta på Lasses vidare racingkarriär efter att han var färdig med Superstar Cup. Han har nämligen också rattat Supersalon med bland annat den här Camaron. Men det är också så att Lasse bokstavligt talat har mer än en sträng på sin lyra. Karn är också musiker. Det var tufft med bike. Ja, hela bandet åkte ju motorcykel. Mm-hmm. Det var ju ett band som hette Tom Mico Maniacs på 60-talet, 70-talet. Det var ju... Vad hette de, sa du? Tom Mico Maniacs. Vi hade ju en jättelång på 10-topp. Somebody's taking Maria away. What? Japp, Lasse spelade alltså i bandet Tom, Mick och Maniacs med ingen mindre än Tommy Körberg. Ja, men titta, där har vi ju Tommy Körberg. Det här var alltså en grupp som var verksam framförallt mellan åren 1965 till 68. Och som sådana var de alltså en tidig och vital del av svensk pophistoria. Så okej, då återgår vi till Lasses inblandning i det här. Yes. Jag har ingen aning om, vad gjorde du i det bandet då? Jag var med i två konstellationer i det bandet, så jag spelade både, först började jag spela bas och sen spelade jag klaviaturer. Men vänta nu, skulle inte det här handla om racing? Jo, vi ska bara bli lite Alfons Åberg-grejer här. Jaha, jag har fan hunnit med mycket. Jag rotar ju allt, jag är 150 år. Mm. Är det storsjöhjul på den där hallen där eller vad är det? Ja, typ, det är en drake tror jag. Ja. Den byggde jag in i lägenheten i Täby. Ja. Och så fick vi inte ut den i hissen för gaffeln var för lång. Då fick man skruva med hissen upptagen i en och en halv timme. Vi och 13-våningshus. Vilket liv det blev. Vad då, sa ni? Vi skruvade bort gaffeln i hissen. I hissen? Ja. Vi hade backat in hojen och så tyckte vi att... Ja, det tog kanske en timme, men ändå. Ja. Folk var ju vansinniga nere i trappuppgången alltså. Var den här där? Ja, nej, det var den där som, den första. Som är inne, ja. Det är den där hojen. Det är den hojen, 46 flathead. Ja. Men hör du, förra gången, då slutade vi på Superstar Cup 75-76 någonstans. Mm. Pratade om lite andra grejer. Så om vi tar vid där ungefär, då. Här var det privata bilar, här är ju någon... Och lite mopar och ut och sladda med. Vad var det här för någonting? Superbi 70. Ja. Jag bytte den åt med den mot Gamens. Eller jag hade, Gamen hade den. Ja. Och jag hade en Corvette vit 427. En 68. Ja. En Targa då som vi bytte bara rakt över. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, som kanske framgår här vid lag så har ju Lasse haft ett finger med i spelet i Tammetusan, allt som har att göra med våran älskade hobby och motorkultur i det här landet. Han ägde alltså en tid den 59 Ford Thunderbird som Bosse Gamen Sandberg customiserade och presenterade 1966. Turerna var tydligen så här att Gamen sålde den till ett band som hette The DJs, ett gäng britter som ett tag bodde i Sverige. Därefter gick den till en roddåkare som var polare än Bosse Gamen. Och den killen sålde den till Lasse och Lasse sålde den i sin tur till, citat, någon halvpundare i Sollentuna. Därefter har den vandrat vidare och som ni säkert också redan vet är det ju nu fantastiskt skick på bilen igen. Den är alltså helt återställd till, ja, får väl säga, mitt favoritutförande i alla fall. Vem är det bakom ratten här?
i Eje. En av killarna i Masen. Det är nere. Det är nere hos Masen, alltså i källaren. Ja. Jäklar. Rakt av byte med gamen, ja. Ja, och det var den vita som är krockad i fronten. Det är den? Ja. Jaha. Vem var det som smällde den då? Det var jag. Det var du, ja. Täby Storcentrum på parkeringen. Ja, skulle du göra något för den, eller? Nej, det var inte så. Men jag har ju på tal om att göra något för den, så har jag ju faktiskt några fruktansvärt roliga grejer som jag har gjort. Alltså. Jaha. Som jag, man måste ju kunna garva åt sig själv. Alltså. Ja. Det var så här, vet du. Vi lirade med Tommy Kornex och då skulle vi lira i Sandviken, Folkets Park. En sommarkväll då. Ja. Och vi, jag och Leffe och en kille till Krille, vi skulle åka hoj. Och så började det regna. Precis när vi skulle åka så Krille backade av. Jag och Leffe åker, jag med min 46a sida och han hade en Sportster. Ja. Så kommer vi dit, vi var sena av någon anledning, så krånglade det som det alltid gör med en 46a sida. Det försvann lysen och grejer på vägen, det var typ mörkt. Så kommer vi in i parken, och står det sådana här blåklädda, du vet, med koppel och grejer. Ja. Stopp, stopp pojkar, här kommer ni inte in. Om vi ska spela här, ja men vadå spela här, de har ju redan börjat att spela. Då spelade Tommy Körberg bas, alltså, han var med i det bandet. Jaha. Det är han som är Tom. Ja. Det var det värsta. Ja, vänta. Ja. Och så, ja, till slut så övertygade vi om att vi skulle in, och vi var ju blöta som katter där, det hade ju ösregnat. Ja. Och så var det en liten nedförsbacke så här i en parkliknande grej i parken där framför scen. Ja. Och så, jag hade ingen lyse och Leffe åkte bakom hade lyse. Tänkte jag får dra på lite så ser det lite fränt ut. Nerför backen. Och den där stigen, jag hade ju scenbelysningen i ansiktet. Ja. Så jag såg ju inte att stigen svängde. Så jag körde rakt emot en stubbe. Ja. Som stod där. Och seglade framlänges här i luften. Och landade i... Det var något vassliknande, för det var en damm där. Ja. Jag var inte ute i dammen. Men jag landade i vassen. Så det var liksom... Och sen då, och folk vet du, vände sig om och hörde... Vad är det här? Då kom man mullrande där. Och alla såg det. Alla som var där. Ja. Och sen skulle man gå snabbt in. Du vet, blöt var man. Och så bakom scen, torka av sig med handdukar och grejer. Och håret och grejer. Och så in på scen. Och det var en applåd som jag tror jag var i 2 minuter. Ja. När jag kom in på scen. Ja, folk kände igen det liksom så. Att det ja, han såg att det var jag. Han som landade som Moses i vassen här. Oj, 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 oj. Ja, du. Ja. Vilka grejer. Men den var kul. Och sen en annan, jag måste få berätta den här. Den kan vi klippa bort. Ja. Jag Leffe bodde i Kallhäll. Ja, här i Stockholm, ja. Ja, jag kom till och jag bodde i Täby och jag var hos honom mycket. Och då hade jag samma hoj. Så låg det en mack där efter vägen in mot Stockholm förr. Ja. Och där skulle jag in och tanka. Jag hade varit hälsa på Leffe. Och det dåliga bakbromsar på den här sidan. Så jag bromsade med handbromsen. Ja. Och sopmaskin hade gått där precis innan. Ja. Och du vet ju vad som hände då. Ja. Den far ju så här säkert, faller omkull. Och jag hoppade, vet du, så vet du, han springer så här fult i luften. Ja. Och men ändå håller sig på benen. Jag föll inte. Jag hoppade av, ja. Och så reste jag upp cykeln. Och drog fram den till pumparna. Ja. Och då var det, hade det var någon krångel, men den föll ner så här. Så det vart något knas med gasen och lite sådär. Och, ja. Och fixa. Och så stod det en kille där som skötte macken. Sen var pumparna här och så var det, man åkte runt så här och så var det gräsmatta, krondike och vägen. Mm. Och jag tänker så här, jag var inte klok när jag var yngre. Nu måste jag stå på så att det ser lite fränt ut. Jaha. Efter det här fiaskot. Och jag lägger i ettan på den här sidan, det har ju bara treväxlad. Ja. Det brukar jag nästan aldrig göra. Nej. Det går ju iväg så fint på två. Ja, man startar på två lika. Ja. Ja. Och det skrek ju till på asfalten. Och då hade jag glömt att sätta lite returfjädern på gasen. Då tänker du alltså den 46a sidan med fotplattor. Ja. Fotkoppling. Ja. Växer på tanken. Ja. Och då ska man runt. Om man har välja på antingen kör man rätt in i huset. Ja. Eller försöker komma runt. Ja. Och jag försökte ju komma runt. Ja. Men med automatik så går ju benet ut. Ja. Mot marken när man lägger ner så här. Ja. Med det här stora styret. Ja. Och alltså kan man inte koppla ur.
Och man måste hålla i styret med båda händerna. Alltså kan man inte slita ur växeln heller. Nej. Kanske hade kunnat om det hade varit kallare. Men ja. Hur det var, vart det inte så. Jag lyckades klara 90 grader. Ja. Sen reser sig cykeln upp så här. Ja. Och rakt ut mot kantsten. Så cykeln går upp så här. Och jag hänger bara i styret. Och är tvungen att släppa. Och landa framstupa på gräsmattan. Ja. Och cykeln går ner i det där krondiket. Och de här två, den här killen, så kom en kompis till han som skötte macken. De kunde inte expedera några kunder på åtminstone 5 minuter. De kunde inte sluta skratta. Och jag kände mig ännu dömare än någonsin. Det där skulle man ju haft på film. Det låter alltså helt otroligt, men du slog det inte då? Höll hållet? Inte någonting. Nej. Ja, vi var väl 3 stycken som hjälpte till och dra upp det. Så kom det någon kund och hjälpte till. Det var ju bara börja om där på plattan då. Men den gången, efter det så smög jag. Klokt. Och han hade sagt till min kompis Leffe att du, din kompolare där från Täby, det var en jävel att köra mot cykel. Ja. Ja. Det var den här stunden han gjorde. Jaha, då har vi alltså avhandlat konsten av att göra entré på konsert och hur man köper bakhjulet med en shopper. Men nu kommer det handla om racing. Okej, men då tittar vi på racingen här. Här är jag så framme vid Camaro Cup 1989. Ja. Nu ska vi se, du körde ju Superstar 75-76. Ja. Vad gjorde du sen åren mellan? Jag körde någon tävling 77 kanske, ja, 77. Men sen var det inte så mycket mer. Nej. Om man tittar på bilderna här i den eminenta boken av Bengt Åke, så för mig, om man tittar på säsongen 76-77 och de här scenerna, så börjar man få se att bilarna är, såg jag på det på en gång, det är ju vissa bilar man ser att åren har inte varit snälla med dem direkt. Nej, som, som den här till exempel, ja. Och förökarens Camaro där. Ja. Det där, den ser ju ut som en folkracebil. Ja, exakt. Och sen har ju vissa... Hemmagjorda baklysen. Ja. Vissa har ju gått vidare till nästa generation kaross, att de är framme på 75 och 76 och sådär. Var det lika roligt eller liksom dog det av eller vart det ojämnt? Eller hur? Nej, det vart så här. Superstar var ju bra i ett par, tre år, höll det ihop. Ja. Sen en någon helg så kom det någon med en annan kam. Ja. Jag kan inte säga att det var Bosse Manuel, som det ska jag inte göra. Nej. Men någon annan. Ja. Ja. Och någon annan hade några andra toppar nästa helg, för det skulle vara ännu värre. Och det, sen spårar det ur. Ja. Det skenade iväg så mycket så att det var liksom... Och bilarna var ju miserabelt skick redan från början. Men det gick ju fortare. Det var större bromsar, bredare däck och alltihop där som följde med. Ja. Och till slut så var det då bestämt att vi gör en renodlad full raceklass med alltså specialsalon. Mm. Specialsalon kommer därifrån. Jaha, okej. Okay. Det där är pappan till specialsalon. Jaha. Ja. Hade ingen aning om. Så blev det. Ja. Och då var det tillåtet med rörramsbyggen, och då började ju alla bygga rörramar, Bosse Rida. Alltså det fanns nog fyra Camaro. Som var byggda med samma formar som Skara Hasse. Jaha. Ja. De formarna gick runt till Bosse Lindström och Emma och Peter Nolander. Och... Kom alla fyra byggen ut på banan? Ja. Okej. Okay. Jag trodde det var 2, jag vet inte. Nej. Inte jag kan. Ja, häftigt. Men då, Supersalon, vi pratar mer om det sen. Det här då, Camaro Cup, när de startade igen. Det var 89 första året, eller? Ja, 88. Då körde de någon provserie. Mm. Då hyrde jag en bil utav Masen. Jaha. Och körde i Danmark ett race för att känna hur det var, liksom. Just så. Så du hyrde en Camaro byggd på någon sån här 83 eller nyare då? Ja, just det. Var det med här någonstans på filmen kanske? Nej, det var något annat lopp i Danmark. Det kommer vi till sen. Men då var det ju 305, Super T10-låda. Ja. Och vad var det med då? Det var ju då en bakaxel som vi fick köpa från Hansen Racing. Ja. Just den karossen har ju lite som en Opel Kadett. Den har ju ett torsionsdrag som går ända fram till växellådan. Ja, står ut. Ja. En balk liksom, som smalnar av. Ja. De bakaxlarna var ju diffade då och så. Ja. Hur var de här att köra då jämfört med tidigare Camaro? De var ju snabbare alltså. Mm. Om de hade fått ha samma grejer. Mm.
det var ju bättre aerodynamik och det var ju bättre väghållning och så. De var ju förädlade kan man säga. Ja, väl bättre framvagn i alla fall. Ja, det var det också. Ja. Och så 305. Ja. Jag har hört någon sån där motor igång de sista åren. Någon som hade bestått konserverad sedan tidigt 90-tal. Den var jävligt rapp för att vara en 305. Det var väl säkert också man hittat metoder att tänja lite på reglementet där också. Såklart det var. Ja. Muller, dunder och brak. Superstar är tillbaka. Där var jag på ett uselt humör. På den här bilden? Ja. Hur är det, syns nästan? Fördelarna hade lossnat. Nej. Jo. Lossnat så du tappat tändningen eller så han klev upp? Nej, han tappat tändningen. Ja. Han vred sig. Ja. Tack och godnatt till effekten. 70-talet stora racing-succé. Hur många var det som vi körde då från way back when? Eller? Ja, det var nog, från början var det nog ett 10-tal som gjort första året. Jag vill ha med att det var 10 stycken. Det var ju samma folk som andra året plötsligt hade kommit till några då. Mm. Så när det var som mest så var det nog, jag skulle tro att det var bara Kamasa, Hasse Puls och Eva. De hade ju 3 bilar tror jag som gick. Okej, okay. Vilken Eva var det? Hans fru. Jaha, okej. Hasses fru. Ja. Jo, bilsport var väl ganska mycket engagerad i det här, vad jag kan minnas också. Och hade mycket, mycket reportage om tävlingarna så. Ja, precis. I tryck. Och du körde 2 år, eller? Ja, 2 år. Sen byggde jag den bilen åt Peder Sven. Vilken utav dem? Den blåa och vita. Den här, ja, okay. Vad var det för bil i grunden du byggde på då? Ja, det var ju nog en vanlig... verkligen en berlina. Ja, en sån riktig snikis. En som hade hål i front, övre, vet du, gummi nästan. Aha. Framför huvudet. Ja. Det var någon jag pratade med som sa att de föredrog att bygga på Targa-karossen, för den hade mer förstärkningar. De var lite styvare i taket och så hade de väl fuskat lite grann, för det kunde ju ha då stag mellan fjärdebenstolen fram och spände ihop dem. Jajamän. Och sen drog dit stagen så fick du lite fuska lite med framvagnsvinklarna så. Ja. Jag vet inte, hur många år kördes det där? Ja, det gick väl det var också utökat reglemente på det där med tiden. Ja. Och det, jag tror det gick 4 år i alla fall. Ja. Ja. Och sen vidare till andra generationers Camaro. Ja, och sen var det ju då med generation, vad heter det, 4? Ja, det är väl 4:an va? Ja. Det var ju senare, vad heter det nu då? Det heter Thunder Cars, va? Thunder Cars. Ja, just det. Men det här Supersalon tycker jag är mer intressant. Om vi tittar här då, kommer det i tidsordning här någonstans ungefär? Ja, ungefär. Ja, den här bilen, vilken är det då? Det där är Emmas Camaro. Det är Emmas Camaro? Ja. Ja. Jag hade båda 2 ett tag. Okej. Okay. Jag bodde i Bosse Emmas och Peter Norlanders. Okej. Okay. För jag for till Finland och köpte hem Peter Norlanders bil igen. Ja. I dagens läge så förstår jag inte hur jag hade råd, men jag hade det. Okej, så efter Supersalon i Sverige så gick den gick båda 2 till Finland, eller? Nej, den gick ju till... Den hade, hette han Gustafsson tror jag han hette. Inte från Norrköping, Linköping, inte Torleif, utan han hade den och sen hade Skara Hasse den. Och sen köpte jag den av Skara Hasse. Ja. Aha, ja. Nu ska vi se då, den här, vad var det? Men det är ju rörkassi och hela... Där körde de ju från början med första varianten på den bilen och i kylarna bak. Ja. Så att det är ett kyl där vi var i bakhjul. Jag ser det. Ja, det gick inte. Ja. Det gick varmt. Det var för lång väg att transportera vattnet genom bilen. Mm. Då skulle du kanske haft pumpar bak också. Ja, just det. Vad var det för skick på den här när du ägde den då? Ja, när jag köpte den såg den ut som på nästa sida. Där. Ja. Så såg den ut då. Ja. Med en del formar och grejer följde ju med då. Ja. Men det där är ju Skara Hasses buss. Den känner jag igen från. Det där är inte, det där är Skara Hasses kort båda två. Men det är den bilen. Ja.
Jag ser här, här var du körde Västkustloppet 94. Ja, ja, men. Och då var det, vad var det motor? Det hade ett Bowtie, Block, Rodex, Toppar, Carillo, Vego, Seco, Kolvar. Ja. Ja, och Franklin Quick Change. Just. Ja, men. Vad var det för volym på motorn? 6 liter. Det var 6 liter, så lite större. Ja. 50, så var det. Hur var den här att köra då? Ja, fantastisk. Fantastisk. Ja. Ja, det här var ju snopet när du låg i, vad sa du, körde upp det från? Ja, sist. Ja, nej, inte sista, men bak i fältet i alla fall. Ja. Sen var ju den bilen högerstyrd. Ja. Så vi hade tävlingsledaren då, han gick ju ut naturligtvis till vänstersidan. Jag fick ju svart flagg. Ja. Så sket jag i den. Ja. Och så körde jag 2 varv till, tror jag. Ja. Men tredje varvet så var jag tvungen att åka in, för annars hade han dratt licensen liksom. Och då åkte jag in och så gick han ju till fel sida. Och då hade jag redan, han såg inte att jag var på väg ut på andra sidan. Ja. Så han stod där och lutade sig in i bilen, i låg du vet. Och skällde. Och jag stod ju så här, över taket. På andra sidan? Ja. Och så skulle vi lira där på festen på kvällen. Och så sa jag, om du skäller någon mer på min hus här så blir det dubbelt så mycket gas. Ja, det var tjusiga tider för. Ja. Jag vet inte. Sen kom ju STC så förstörde alltihop. Ärligt talat. För att det blev... Ja, det vart ju dra ner blixtlåsen i tältarna på lördag kväll klockan 6 och ingen samvaro direkt utan alla skulle hålla på och hemla och det var så mycket pengar. Och så mycket politik i alltihop. Ja. Ja. Vad heter det? Depåkläder och teamkläder och sådär. Men i Lasses racingkarriär har det ju funnits andra vildhjärnor än han. Till exempel en kille som... Heter Per Alm. Mm-hmm. Som åkte i Camaro-cupen, en advokat från Göteborg. Okay. När han var nykter var det ingen som vågade åka mot han. När han var nykter? Han vinglade sig i helvete. Jaha. Så alla var lugna. Han hade fått ett par whisky innan racet. Då var alla lugna och fina. Då gick det bra. Han körde påverkat så? Ja, alltid. Alltid? Ja. Jaha. Vad hette han, sa du? Per Alm. Per Alm. Ja, han hade ju nog en, han hade ju en sån där BDA-eskort först och sen körde han ju Camaro. Ja. Ja. Som ni kanske förstår har jag tappat hakan både 1, 2, 3 och 4 gånger under mina samtal med Lasse. För att historierna han radar upp är ju helt sanslösa och väldigt underhållande att lyssna på. En annan bil jag ska titta lite närmare på är den här Camaron som han alltså köpte av Peter Norlander. Och här ska Lasse bland annat få berätta om när han var i Danmark, närmare bestämt i... Aalborg. Mm. Vi var så sena, då bodde jag i Varberg. Och det går ju färja direkt över till Jylland från Varberg. Ja. Då är Europafärjan. Ja. Vi var så sena så vi fick inte med oss några papper på bilen, körkort, inga verktyg. Det enda vi hade med oss var en SUS-skruv och en skruvmejsel. Det var det enda vi hade. När vi kom till och skulle resa där i Aalborg. Ja. Ingen vagnbok, ingenting, ingen licens. Nu kände de mig sen förut. Vi fick ju köra ändå, men det var också preskriberat antagligen. Ja. Ja. Jäklar. Lasse brukar ju själv säga att det är lite för lite cowboy boots i banracing idag och jag tror jag börjar förstå vad han menar. Det är väldigt imponerande att höra vad han ställde till med på gott och ont under sina väldigt aktiva år som racingförare. Den här tävlingen i Aalborg, då lyckas han faktiskt få till andra snabbaste varvtid under racet och var 6/10 bakom en DTM Mercedes i den här hembyggda rör-Camaron. Och det är verkligen imponerande. Nej, men än idag så kan jag bli lite fascinerad av att jag klarade av att resa med på privatekonomi. Mm. Men det går ju inte idag. Nej, det är nog riktigt, riktigt svårt. Det är Bosse Jonasson och jag. I Porschen här. Ja. Ja, ni som själva håller på med motorsport vet ju hur det är. När det väl går åt skogen, då finns det inga försäkringar som gäller utan då är det bara till att plocka fram pannbenet och jobba ännu hårdare. Och inköpet av nya kläder, det får vänta ett år till. Ni kanske kommer ihåg vad Lasse sa själv i sin första intervju. Han körde med samma hjälm i Superstar år ut och år in. Det här handlar ju om passion och Lasse,
är passionerad. Du fyller 76, ja. Ja, och ska starta en ny racingkarriär. Jag har nyss dragit igång ett nytt band. Ja, men det är rätta takter. Ja. För tusan. Ja. Ingen minns en fegis och så vidare. Så är det ju. Ja. Jaha, hörni, det där var del två av Lasses öden och äventyr. En helt otrolig historia tycker jag. Jag hade så förväntat mig att det där skulle handla om racing bara. Och så kom han dragandes med alla sina fantastiska anekdoter om livet som hojåkare och musiker. Och Lasse är fortfarande musiker. Han har faktiskt precis släppt en ny singel som jag har fått av honom. Den kanske vi ska spela upp också vid tillfälle. Hur som helst, hoppas att ni gillade det där. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på både kanalen och tidningen. För glöm ju inte bort att vi gör en biltidning också. Och se gärna till om ni vill se mer såna här saker. Ni kanske har tips på folk som vi borde hälsa på. Eller balla projekt som vi borde se och ta en närmare titt på. Och med det sagt, ha det så himla bra, så ses vi nästa vecka. Tja då!